Hey guys, welcome back to a Swedish video finally after God knows how long. So today I want to actually attempt for the second time in terms of speaking Swedish for like 5 to 7, 8 minutes about any topic for that matter. And for those of you who might remember or recall, I published a video I think last November of my first attempt of speaking Swedish. And this got a lot of views, this got a lot of attention, and I honestly didn't know that this would cause this much attraction for people to actually see how I speak Swedish, and based on whatever I know at that particular point. So, and this is something I want to do again today. However, I just want to give some context that for the last 3 to 4 months I haven't really studied Swedish, so I might have forgotten a few words here and there. However, though, in the last 2 to 3 weeks, plus minus, I picked it up again, and I've been consistently studying that again. And by consistently, I mean like simply reading Swedish, listening to podcasts in Swedish, and so on and so forth. I haven't really studied it in a book, like I have a grammar book. I haven't really opened that up, not because I don't like grammar, but more because I don't find it to be just effective yet, or I periodically come and do some grammar just to sharpen my skills. And of course, I'm not saying it's not important. It is obviously important, but at the same time, if you want to, I think especially in like those initial phases, or like when you're just trying to grasp a language, you have to really soak in all the listening, all the reading, and things like that. And I definitely realized that in terms of reading and understanding, for me it's much better than actually speaking. And I think you guys know why, because obviously me who doesn't live in Sweden, I don't have that this daily practice, Jesus Christ, this daily oral practice. Excuse me, my throat's already dying before speaking. So yeah, you get the point here. But either way, this is something for me personally. I just want to document my own progress, so to speak. You guys are obviously welcome to watch it. And I don't know where I really stand today, to be honest. In my opinion, I definitely learned a lot of new words, a lot of vocabulary. But in terms of speaking, this is something different for sure. So if there's a word I don't know, I'll just use an English word as a filler, and in the worst case, then I'll just simply translate it into English, so that the conversation keeps going, or the monologue sort of. You guys are obviously welcome to criticize me, give me constructive feedback, let's say, and to help me out a little bit here and there, some tips and tricks, and which is always welcomed, and I appreciate that. So on that note, let's just give it a shot. Hej på er! Jag hoppas att allt är bra med dig idag. Vad vill jag prata om idag? Jag vet inte. Jag heter Alex. Jag är 22 år gammal. Jag bor i Schweiz. Jag studerar ekonomi i Bern. Vad gör jag på moment? Jag har sommarsemester nu. Det betyder att jag har inte ishockey, jag har inte skolan. Jag arbetar, men jag har också semester från arbetet. Numera har jag läst mycket filosofiböcker. Jag har gått till gymmet varje dag, och andra saker runt huset. Jag lagar mat till exempel, och så vidare. Väder
här i Schweiz är inte så bra, jag måste säga. Vi har mycket regn och ja, det var för mycket varmt i juni förra månad, jag måste säga. Ungefär cirka 35 grader Celsius, jag tänker, ja. Och ja, jag tycker inte om sommar för att ja, jag spelar ishockey och i sommar jag kan inte spela ishockey utan till exempel, ja, du kan säga nu, ja, men det är stadioner som är closed, ja, och du kan spela dit, men vi har inte så mycket stadioner som är closed. Och ja, det är lite svårt i sommar att spela ishockey för mig och för andra personer. Men jag har sommarträning. Det betyder att jag spelar floorball till exempel. Jag vet att Sverige är mycket bra att spela floorball. Schweiz är också en land som är väldigt bra, väldigt stark. Topp 4, jag tänker. Vi har Schweiz, Sverige, Finland och jag vet inte, kanske Tyskland. Nej, Tyskland är inte. Ja, i alla fall jag spelar floorball i sommar och gör kraftträning och så vidare. Men om 2 månader börjar min hockeysäsong. Det är väldigt bra. Och ja, nu det är lite boring. Jag vet det ordet boring. Men ja, min plan för resten av sommar är lära mig svenska och tränera. Ja. Jag vet inte om du har sett fotboll, EM, women's fru fotboll. Jag har inte sett det turnér. Ja. Men först och främst, fotboll är inte min favoritsport. Jag tänker fotboll är inte så intressant. Jag tänker, ja, jag vet inte om jag är lite biased. Kanske, men jag tänker ishockey är en sport som är väldigt snabbt, väldigt intressant, strategiskt. Det är kul, ja. Jag kan inte förklara varför ishockey är min favoritsport. Jag har börjat spela ishockey med 3 eller 4 år. Först som en spelare och senare som en målvakt med ungefär 8 år gammal, ja.
Och ja, det finns många intressanta sekvenser i detta sport. Och ja, det är väldigt snabbt. Du måste koncentrera mycket snabbt. Var är pucken? Var är andra spelare som vill score på dig? Och så vidare. Och ja, det är riktigt en hård sport. Och jag tror att fotboll är... Jag säger inte att fotboll är inte så intensiv. Nej, det är också intensivt, och det är också att du måste träna mycket och så vidare. Men fotboll är först och främst det är 90 minuter. Du måste se den match. Och ja, det kan vara lite inte intressant, särskilt om det finns en eller två mål per matchen till exempel. Ja, det är inte så kul. Men i ishockey det finns många mål, 5, 6 eller 7 mål, och ja, I think that's enough for now. Honestly, it's getting a little bit intense, but I would say I'm okay. I think I could survive barely in Sweden if I had to, somehow explaining it in one way or another. Well, that's like if we don't assume that Swedish people don't speak English, then I could somehow get by one way or another. But obviously there are a lot of gap holes, a lot of things I need to work on. But it was actually pretty interesting. I actually enjoyed it, especially just kind of seeing where I stand. And yeah, it definitely took me a little time to just remember a few words. And there are a few words that I know, but just like at that moment you forget, and it's just kind of like, God, why is it at that moment you're forgetting it? And yeah, like I said, repetition is key. And if only I lived in Sweden, if only I had like a Swedish, friendship connection with someone, or I don't know, just having someone to practice Swedish, like orally in that sense, then yeah, I think I would definitely be a bit more quicker with that. So I hope I didn't take too much time trying to formulate 2 sentences. So yeah, I hope on that note you enjoyed that little sequence, and let me know in the comments what you think. Have a great one.